Det kan vara det mest utskällda projekt som har genomförts i Göteborg och har blivit något av en symbol för Göteborg och ett ofta använt argument när det politiska styret ska kritiseras i staden. Och visst skulle det ha varit helt galet om Göteborgs stad skulle ha byggt ett vattenspel för 30 miljoner. Men det har blivit något av en sanning. I verkligheten kostade vattenspelet runt 5 miljoner och övriga 25 miljoner gick till att renovera upp hela Götaplatsen. Bland annat byggdes två nya hållplatser. Sedan tillkom också en extra kostnad där staden insåg att det var en form av trafikfara att ha ett vattenspel mellan två hållplatser då barn gärna rusade ut i gatan för att komma dit. Så ytterligare runt 2 miljoner lades på att bygga ett glasstaket på vardera sida. Inte minst var Göteborgs-Posten tidigare ute med att sprida siffran på 30 miljoner. Även om du senare korrigerade uppgiften. Nu tror jag inte att det var medvetet från Göteborgs-Posten att skapa några fake news kring det redan omdiskuterade vattenspelet eller upprustningen av Götaplatsen. Men på något sätt passade det så bra in i bilden av det korrumperade Göteborg så att vattenspelet kostade 30 miljoner har blivit något av en sanning. Och även om jag som kommuninvånare inte alltid uppskattar hur staden prioriterar sina resurser, något fullt så idiotiskt har det faktiskt inte begått. Men riktigt bra fake news är den formen av nyheter som låter som att det är sanna. Och tyvärr, stadens skamfilade rykte när det kommer till korruption är så illa. Och nästan lika illa är faktiskt uppkomsten kring vattenspelet. Det Göteborgs-Postens skribent Mark Isitt gjorde sitt bästa för att reda ut vad som hände i denna byråkratiska fars. Planer på att renovera upp Götaplatsen hade funnits sedan 2013. Men projektet som då togs fram hade saknat finansiering och nu fanns plötsligt 30 miljoner över och beslutet om en upprustning klubbades igenom 15 oktober i trafiknämnden. Inkallades konsultbyrån Norconsult som ursprungligen presenterade en så kallad rain garden med en nedsänkt vegetationsbädd dit regn och smältvatten kunde ledas och dräneras för att skapa en vildvuxen vegetation av lantliv mitt i staden. Deras ursprungliga plan om en grönskad regnbädd gick dock inte att bygga till följd av brist på vatten. Och att dra dit nya ledningar hade inte projekterats. Så den ursprungliga planen som hade tagits fram av konsultfirman skrotades. Och trafikkontoret stod därför utan ett designförslag. För att något ska klassas som verkshöjd så måste verket anses vara unikt och skapat av en person. Skulpturen Paul Svensson kallades in på ett par möten och nämner att den numera avlidne landskapsarkitekten Jan Rentfors mur med rinnande vatten som skapades till Riaverken nu fanns nedmonterad och skulle förtjäna en mer offentlig plats. Paul Svensson har dock tagit avstånd från vad som sedan slutligen kommer att byggas på Götaplatsen. Trafikkontorets projektledare Lena Törnros lokaliserade att verket fanns magasinerat i Alelyckan. Man kontaktade snabbt av kulturförvaltningen som förklarade att ingen konst fick upphandlas utan förvaltningens godkännande. Och därmed borde Trafikverket ha släppt alla planer på att använda Rentfors magasinerade verk. Exakt vad som hände sedan går isär. Enhetschefen på kulturförvaltningen säger att de inte har haft insyn i projektet och projektledaren Lena Törnros svarar att de har varit inbjudna till varje möte men valt att inte dyka upp och att hennes beslut om att ändå använda Rentfors material beskriver Mark Isitt berodde på att hon inte ville förskjuta projektet ytterligare. Tyvärr för hennes del så hade stadsarkitekten Björn Sisjö på inrådan av Jönte Rentfors Inka, Kajsa Rentfors, hört av sig till projektgruppen och framförde att Kajsa Rentfors var oroad över att det inte fick rätt stuk på utformningen. Efter ett par möten ratade han helt ett förslag som projektgruppen tagit fram och Lina Törnro stod igen utan förslag.
Konsultfirman Nord Consult löste det slutligen med att plocka in Mattias Nordström från arkitektgruppen White och som tidigare arbetat med gestaltningsprogrammet på Avenyn. Till GP säger han att han redan när han kopplades in så fanns en idé om att tillvarata stenar från ett tidigare projekt och att han tyckte att det var en riktigt dålig idé. Gjorde han inte heller någon hemlighet av. Men det gick ju inte att driva det som redan var installerat i gatan. Hans roll blev att sudda och redigera det som Nord Consult tagits fram och konstaterat att nu finns fontänen där och det är som det är. Mark Isitt avslutar sin artikel med att fråga om verket gör Götaplatsen rättvisa och om det tål Poseidons granskade blick och skriver att svaret blir ett rungande nja. Så som upphovsman kanske Lena Törnros, projektledare på Trafikverket, borde anges. Enligt LinkedIn arbetar hon fortfarande kvar på förvaltningen och hon är nog glad att Sverige slopade tjänstemannansvaret 1976. När verket väl invigdes 1 maj 2016 hade kommunen inte tänkt på att verket i sig utgjorde en trafikfara och att barn sprang över körfältet och trafikerades av bussar. Det blev också något av en sport att köra bil över vattenspelet på kvällarna och projektet kallade för Sveriges dyraste biltvätt. Detta var inte alls syftet, så Lena Törnros fick igen förklara varför de byggde ett glasstaket för 2 miljoner. Från trafiknämnden som har det yttersta ansvaret svarar Axel Johansson från Moderaterna på varför det blivit så här. Det är en bra fråga och det är det som vi i trafiknämnden också undrar. Vi har inte haft tillräckligt med insyn i det här ärendet, så det är en sak som vi behöver förbättra. I artikeln säger han att han är tveksam till bygget och erkänner förvisso att det inte är ett av de bästa beslut som nämnden har fattat. Utöver detta uttalade har ingen politiker velat ta något ansvar för den uppkomna situationen. Den röriga och invecklade bakgrunden har dock inte hindrat vattenspelet från att bli ett populärt motiv hos stadens invånare. På Instagram förekommer ofta bilder på vattenspelet. Så ironiskt nog har ett projekt som Göteborgs stad förmodligen bara vill glömma blivit en bild som många ser av staden. Och då inte bara i negativ bemärkelse av en symbol för Myteborg. Vatten, ljus och färg, vad mer kan du önska? Kanske var det hela bara en marknadsföringskupp från en av stadens alla kommunikatörer och eventarrangörer.